Lasse Åbergs dystra besked till fansen. Lägger ner, tyvärr. Lasse Åberg kommer med ett dystert besked till fansen. Det är när Hänt intervjuar honom som han avslöjar. Det blir nog ingen mer, tyvärr. Lasse Åbergs klassiska komedi Sällskapsresan från 1980 känner nog de allra flesta till. Även dess uppföljare är folkkära filmer, som har det där typiska svenska semesterbeteendet i fokus. Men skulle det finnas möjlighet till en till uppföljare? När Hänt träffar Lasse så är det han själv som säger. Nej, det blir nog ingen mer film tyvärr. Det blir inte så. Du förstår, jag är i den åldern att folk ramlar omkull runt omkring mig nu. Min kära norrman finns inte längre, producenten finns inte längre, och så vidare. Jag hade kunnat fortsätta rabbla, säger Åberg och syftar på att flera från filmerna gått bort. Det är en otäck ålder att vara i. Lasse Åberg om de två frågor han får mest. Dystra beskedet för filmen. Hur ofta frågar folk ifall de kommer en ny film? De två vanligaste frågorna är, varför samlar du på Musse Pigg? Och, kommer det en till film? Och vad svarar du då? Om det är barn som frågar om Musse Pigg så säger jag, för att jag tycker att de är kul. Är de vuxna som frågar så säger jag, för jag tycker att det är kul. Angående film så säger jag förmodligen inte. För att som jag sa så är min norska sidekick i himlen och även producenten och några till. Men man vet inte, jag är öppen för alla förslag. Jag förstår att man vill ha de gamla godingarna kvar, men kan det inte bli spännande med nytt folk med? Jo, det handlar om energi och sen ett riktigt bra manus. Det är bara att dra igång.